Nu har vi pyntat och plastat in paket och grejat här hela december. Och nu har vi kommit fram till julafton. Och vad gör vi i Järfanor folkhögskola då? Jo, vi... Ja, vi går hem och firar jul helt enkelt. Men välkomna tillbaka nästa år. Och då har vi förberett här nu att vi allihopa till er alla säger... God jul och gott nytt år!